Hallå, hallå, Fred här igen och nu fortsätter vi med Final Fantasy Mystic Quest. Nu fortsätter vi att följa vår modiga riddare Rainbow på hans äventyr. Oj, teleport! Yeah, spring alive! Doesn't look like spring. Oh no, it's hopeless. Oh, nu går vi hem. Somewhere inside, let's have a look. Hur såg du att det var någon där? Oh, good, det är gubben igen. Yay. Quacker, you're a great danger. Oh, wait, that's there. Okay. I know that. We need wake water, Melthias. Yeah, the wake water's dried up, it's hopeless. Stop saying that. Hear me! All that's left of the wake water is the best is bag. Can't get to go back to Acaria. Well, that's convenient. Bye then. Jag får inte vara gubben gör all hela questen för mig. Jag verkar ha några plot items ändå. Kan vi ut här? Okej. Okay. Ah, fanns ingenting där. Då går jag tillbaka. Tillbaka till Aquaria. Okay, where's Koi? Please save our town! Ah, it worked. Sort of. I guess it's time for those guys to get the water shines again. We'd better hurry to the ice pyramid. Okay. I feel a bit different, Borion. Inte se vår i vår väg. Att vi vill ha den. Vad vill ha den? Jag vet inte vad det ska vara. Sätter den väl här kanske? Thingy. That's right. I did it with overkill. So just put manually in. You can delete this for. Okay. Oh, okay. So I'm not gonna score there. Weird. Yay, IR smarts. More days at Herbs. That's me, son. Ow. Stop it. Okay.
liksom, jag har ihjäl den här. Runner snake ladies. Snällt väck mig i alla fall. Okej, sätter vi den där. Och så fortsätter vi. Åh, så snabb. Mera ormkärringar. Sluta. Allt mycket minneslöst. Ja. Ska vi ha den här nu då? Kan inte lika bra kolla det först. Den där ska vi ha. Inte. Okej, okay. Ska vi göra så här så att jag inte gör en dum. Kitort. Där, ser vi. Det blir säkert bra. Explosives. Spräng mig skit. Varför inte? Spränga lite. Kommer nog vara fruktansvärt ineffektivt. Aha, haha, det var painless. Men nej, jag är inte den ordningen. Så, nu har vi kisten här då. Klar. Helu. Hurray. What's this? Oh, that's a boss. Okay. Sure. Let's see. Snow crab. Så jag vet eld funkar bra. Det funkar inte bra. Okej. Pucklar vi på den så här då. That did a lot of damage. Okej. Men
missa. Au. Jag fick inget helande till. Försöker träffa den här gången. Kritikulitu! Ah, jag menar inte snacka på. Jag tyckte inte ens om Frost. Jag måste med hela den här så... Vi kan väl... Eld funkar inte. Funkar quick. Hyfsat. Jag tror nästan att det kan vara allt. Hur är det med blixt då? Funkar det bra? Au! Yay! I win! Yes, I need to jump. Jumbo! Okej. Okay. Kan den du inte gå med den tidigare? Steve Beach. Det tog så. Jag kan först gå till byn och hela lite först. Jag får tillbaka min magi. Refreshment guaranteed. Ja. Let's push it with something. Fick man på någonting? Hugg det med ett svärd. Funkar alltid. Refreshers, arrows. Refreshing arrows. Inte vet inte vart det ska. Oh god. Random encounters här. Well. Eller så var finare osynliga. Nej, inte sova. Jag sover redan, haha. Okej. Okay. Jag undrar om man är confused när jag sover. That's not good. No go. No, stop it! No! You fool! I'm walking on me through. Hey! Such a bitch! Ah! Stop setting us on fire! Ow! You just kill the thing! Thank you! Jesus Christ. Det var... onödigt. Jobbigt. Okej, okay, klantfibi som du som orsakar all skada för dig hela också. Så. Fortsätt vi. Jag vet inte alls vad det är.
Sävande gubbar, insats till morgon. Good job. Men jag bygger med allting jävla sövande attacker. Ah, ja. Kom att det sysselsätts med. Vilken hjälp The Rainbow är. Sover genom hela Sweden. Ner igen då. Dashhergs. Varför är ni så fula? Borde veta bättre. Fibi, varför inte du hjälpte det här spelet? Det verkar mycket starkare än vad jag är. Oh, good morning. That's what I want. Fire chances. Fun. Oh, and you missed. Good job. That wasn't so ticked. Oh, yeah. Okay, fortsätt sov du. Oh, I did it. Rainbow did something. Where am I going? I'm constructing a pyramid for a visit. Hey! Yeah, good bird. Port. I see them blinking here, so they're skydda sig själva, så man känner sig ganska taskig. Som man liksom står ner en gammal gubbe på gatan. Så var det någon random gammal gubbe. Så, hej unge barn, kan du hjälpa mig att ta mig, hitta mig till den här bussbuss och plats? Åh, nej! Åh, varför? Man får skylla sig själva när man står och svävar i luften sådär. Jag måste räcka först. Provat. Det kanske inte dröver ju mycket. Ja, det här var inte bra. Ja. Yay. Åh, vad fiende. Jag går bara. You can't silence the rainbow. Yay, jag såg ner gamla gubbar. Oh. This is new. Sinks Fanquid. Det ser farligt ut, det bästa för vad jag hade. And you missed, good job. Nu missar något så jävla stort. Oh god, Phoebe's confused. That won't end badly for me. Grillad bläckfisk.
Oh, then blev arg. Blev han död. Die. Haha. Vad för mig med att ha fin rosinlig, men den måste gå in genom. Oh, good. So. Ow. Rainbow kan fortsätta puckla på gamla gubbar som hjältar ner och Phoebe skickar ifrån. Finia, gather. I gather that you're gonna die. Oh, oh, oh. I'm sorry. Oh god, okay. Oh, det var inte alls läskigt. Best. Jag har inte dödat det en gång. Jag har bossat ett mindre framgångsrika blod. Scratchy show. Se vad som finns här inne. Yay, mer monster. Det kunde jag aldrig gissa. That's not good. Well, that's just bullshit, isn't it? Jag har sett gubben faktiskt attackera med någonting. I'm just trying to stay alive. Oh god, why? Hey, min bomber. Och pilar. Oh, come on. You gotta be shitting me. Mm.
tillbaka hela vägen, försöker hitta rätt väg för det här mössan. Jag vet inte, håller sig dörren minst nu. Nomenklaturen är alltid lika intressant. Cure som man tycker borde bota är det som återställer HP, och heal som man tycker borde hela är det som botar statusar. Varför är det 5-1? Jag varnar. Save on fire. Det är fucking bättre än här. Yes. Heal, trit. Pila här. Det är som om spelet visste att jag skulle ha med mig en NPC som använder pilbågar. Ja. Okej, tjing. Och då går vi lite tillbaka. Se här uppe. Oh, det är en kista. Jag är fler fiender. Jag går bara. Oh, Phoebe, why? Oh, my everything. This isn't good. Det var väldigt icke bra. Ow. Fire? Vill vara.
Ingen är bättre än hjälten Rainbow Port slår ner äldre gubbar. Svärde sig med att ha begränsat mängd med pilar om de tänkte göra dem så fritt tillgängliga. Lika bra att vara på den säkra sidan innan Phoebe bränner ner oss igen. Som avlid den över. Noble armor. Sound of that. Okej, okay, nu skyddar mig mot socker faktiskt.
fler pilar. Strike first. Huzzah. Paralysera istället. Ah, det är mycket bättre. Men paralysera är över. Det är inte auto game over bara för att bara paralysera den. Snicket sword, hooray! Shwing! Mycket säkert. Yay, level! Like a boss. I wonder if I can see pecs. Mwahaha! I'd rather mwaha. Okay. Doing a little game. Game! What? Oh, then, fang him there. Arshol! Ska jag? Inte utan det. Kan jag springa på den? Nope. Fanns som det här. Fyra.
ur vägen. Oh, good. There we go. Blech. Ow. Switch. Machine. Careful for it to. Ah, screw it. Är det dags bossen nu? Jag förstår inte varför ni inte bara kunde slåss mot mig med en gång. Springer runt här viset. Whatever. Take this. Oh no, nice golem! Very nice golem. Ja, den sån här är svag mot eld, okej, okay, man vet inte. Isblock. Kasta isbitar på mig, vad fan? Burn, baby, burn. Fort Phoebe strålar mot eld. Han var ju svält där redan. Out of the fire! Fire starter! Block! Vi använder elden mot fienden för en gångs skull. Heals. Hej. Jag sa inte att du fick hela dig. Good, she's dead. Well, that's not good. Oh, we have an elk for her. Whoa! I think I saw some dancing. Such bullshit! Hey.
Ja. Försöker vi igen då. Jag klippte bort den igen, men det tog en liten stund. Åh, så mycket bullshit. Och sådär kommer nicken ner till tur. Kritiker träffar, vem de faller. Ah, ja, bort gjort. Nu ser vi vattenkristallen. Hurra! The crystal! I'll go back to Aquarius, see if the ice melted. Don't forget to see Grandpa! Right, bye. Okej, okay, lämnar vi bara den här dungeonen full med monster, det är okej. Okay. Vi lämnar det här för den här gången. Så vi tar mig ut i templet, jag tror det här en Battlefield att göra också. Så kan ni göra lite off-screen. Men vi återkommer nästa gång. Se till att kolla in alla andra roliga filmer på vår kanal, så... hörs vi nästa gång. Hej då!